Hej, jag heter Emma Lindmark och jag är 14 år och spelar i Sävdalens IF som anfallare och bor i Partille. Det är en ära att ha Emma Lindmark på julkalendern på gbgfoto.com. Välkommen. Vi startar intervjun med 5 snabba frågor. Rödblått eller blåvitt? Rödblått. Hästar eller fotboll? Fotboll. I krysset eller stolpe in? Krysset. Aslani eller Lotta Schelin? Aslani. Banan eller äpple? Äpple. Då kör vi igång själva intervjudelen. Och min första fråga är, kan du minnas din första kontakt med fotbollen? Ja, jag kommer ihåg att min bror spelade fotboll. Och då brukar jag spela fotboll med han och hans kompisar. Och då blev jag väldigt intresserad av fotbollen. Och började i Sävedalen då, som hade ett flicklag för flickor födda 01. Jag vet att du har spelat i Sävedalen sedan du var 6-7 år. Kan du välja ut någon stund där från den åldern till nu som har varit extra rolig eller något sånt där härligt minne du kan dela med dig av? Ja, det var väl första gången vi var med i Gothia. Då vi kämpade väldigt mycket och det var väldigt bra matcher och vi hade väldigt roligt. Så det är väl egentligen det roligaste. Så kom vi till 16-delsfinal, vilket var väldigt kul. Kan du minnas vilket år det var? Ja, det var förra året. Ja, vad bra, vad roligt. Mm. Kommer ni spela en Gothia Cup nästa år, vet du det? Det tror jag. Mm. Spännande. Kan du beskriva dig själv som spelare? Jag är ganska snabb. Farlig framför mål. Bra hörnor. Bra skott har jag hört. Ja. Kanske det. Bra. Finns det någonting som du känner att du hade behövt utveckla? Tekniken kanske. Så här, finter och så. Känner du att det är liksom att du måste öva på det för att utvecklas eller bli ännu farligare som anfallare? Ja, men det är på gång. Ja, vad bra. Om vi pratar om ert lag då. Ni vann ju Respekt som är gamla Sanktan förra året. Och ni vann serien i år. Vad är det som gör Sävedalen så bra? Vi har en väldigt bra kamratskap i laget. Vi är väldigt snälla mot varandra och om någon gör fel så är det liksom bara, om det är bra, du sätter nästa eller så. Och vi är vänner även liksom utanför fotbollen och jag tror att det plus bra spelare resulterar till ett väldigt bra lag. Vad har ni för målsättning nästa år? Det har ju gått så bra innan, menar jag. Kan man toppa det? Att fortsätta träna mer. Så. Mm. Alla är ju viktiga i ett lag, men finns det någon spelare i laget som du skulle vilja liksom nämna här som har varit otroligt viktig för laget eller har gjort något sån här extraordinär insats i år? Ella Valfurskillic har ju varit en väldigt fördel för Sävedalen som mittfältare. Ganska farlig framför mål och kan ge väldigt bra passningar och kämpa väldigt mycket. Mm. Spännande, henne får vi ha koll på. Ja, det tycker jag. Om du skulle få beskriva Sävedalens spel, alltså filosofi, spel, är det, har ni något sånt? Rulla boll och kämpa. Inte ge upp när man ligger under utan bara fortsätta hela vägen tills domaren blåser. Ni är i en spännande ålder nu och nästa säsong så kommer det hända rätt mycket kring 01-kullen. Jag har pratat typ distriktslag, zonlag och landslag. Ja. Hur mycket har du hunnit fundera på det? Det har väl alltid varit en dröm sen jag fick reda på det liksom. Men det är väldigt många bra spelare, väldigt många bra anfallare i Göteborg. Men det är väl bara att kämpa så kanske man når dit. Kan du känna att du är orolig för att typ få ett negativt besked eller alltså just det här med uttagningar kan ju vara väldigt känsligt så. Ja, det är väl klart, man är alltid nervös och vill alltid komma med, men om man inte kommer med detta året så finns det alltid fler år efter. Mm. Vad är en bra tränare för dig? En tränare som ger alltså positiva saker som man gör, säger när man gör bra saker. Men även kan säga vad man kan göra bättre och ställa lite krav på en.
Finns det någon tränare du har haft under tiden här nu som, du, som beskriver den, de grejerna du sa precis? Johan Wilk som vi har som tränare i Sävedalen. Jag är väldigt bra. Har du haft han hela vägen? Ja, ja vad, hela. Vad kul. Ja. Alla spelare har ju en roll i laget. Och då tänker jag mig mest utanför plan nu. Ja. Vad är din roll i laget? Eller hur, hur tror du att dina lagkamrater hade beskrivit dig? Jag är väl den som försöker få med alla. Skämtar väldigt mycket. Och försöker vara en bra stämning i laget. Man pratar ju om att 14, 15, 16 år tjejer slutar med fotboll. Hur tror du man ska jobba som lag eller förening för att behålla spelarna längre? Eller har du haft tankar på att sluta? Eller? Nej, jag har ju alltid verkligen velat spela fotboll. Men jag tror skolan kan vara nu när man börjar åtta att det blir lite mer att göra. Att man känner att man, tiden inte räcker till. Men våra tränare brukar säga att man kan ta ett uppehåll. Alltså att man inte slutar utan att man kan komma tillbaka alltså, några månader efter. Och det, jag tror att det är väldigt bra att ha så att man känner att man bara kan komma tillbaka sen när man känner att man är redo igen. Har du haft något, någon motgång med din fotboll? Och i så fall vad och hur jobbade du med det? Men det är ju så här ibland att man kommer in i liksom en dålig period där ingenting funkar. Och då känner man ju kanske att jag ska skita i det. Men det är ju bara, då har jag bara tänkt att jag får se hur det blir framöver. Men så har det ju alltid blivit bättre. Och så vidare. Mm. Jag såg ju dig spela med Zoom-laget sist. Och där du spelade från olika lag. Hur var det att spela i sådana sammanhang? Med tanke på nästa år och stadslag och sånt där. Men jag tycker det är väldigt kul. Att man får ju väldigt många nya vänner. Och det är ju svårt att spela med andra när man är van med sitt lag. Men det går ändå bra. Alltså det är lärorikt och så. Mm. Och hur gick det för dig personligen? Jo, men det gick ganska bra. I början var det lite nervöst det första gången. Men sen tyckte jag att det gick väldigt bra. Mm. Jag vet att du gillar hästar och var i stallet. Ja. Tror du att du har någon hjälp av det i fotbollen eller tvärtom? Ja, absolut. Man får ju väldigt mycket muskler runt knäna och det är ju väldigt känsligt med knäna för tjejer i fotbollen och man gör mycket knävningar. Och den biten får man ju när man rider. Och sen balansen också i närkamper och så. Tror du att du någonsin kommer få välja? Alltså fotboll eller häst? Ja, det är ganska snart. Aha. För tiden räcker lite till. Och vad känner du för det? Fotboll. Fotboll? Ja, det låter bra. många drömmer ju. Alltså, jag själv drömde att jag ville spela i spanska ligan när jag blev stor. Liksom. Men här sitter jag. vad har du för drömmar? Spela utomlands. När jag blir äldre i några bra lag. Landslaget kanske. Har väl alltid varit en dröm. Om vi pratar utländska lag då. Vilket är favoritlaget som du skulle vilja spela för? PSG kanske. Mm. Men är planen först att du ska etablera dig i Sverige? Alltså jag tänker damasvenskan. Och sen gå vidare. Ja. Det är så pass. Ja. Så vi kommer få se det i damasvenskan. Absolut. Ja, vad härligt. Om vi tar sista frågan. Vad tror du att du gör om 5 år? Nu var vi lite inne på det, men om 5 år? Då går jag ut till gymnasiet kanske. Tränar mer fotboll. Håller på att utvecklas och blir ännu bättre. Mm. Grymt. Tusen tack för att du ville ställa upp. Tack själv. Jag, Emma Junemark, önskar gbgfotboll.com och alla läsare en god jul och ett gott nytt år.